Har dina dragkedjor gått sönder? Eller kanske en dragkedja? En sån här på en sko? Eller kanske på en väska? Eller kanske på en jacka? Jag har sättet att lösa det på. Det är gratis, det är billigt, det är lätt. Att ingen har berättat det här för mig förut, det blir jag funderad över. Att man ska dröja över 30 plus för att förstå hur enkelt det är att laga en dragkedja. Ser ni? Det här. En släde kallas det här. Drar upp dragkedjan. Här. Kan man trycka åt. Med en tång. Kanske en sån här. Kanske en sån här. Vad du nu har till hands. Då får du trycka åt helt enkelt där dragkedjan lämnar släden när du drar den. Om du trycker åt här och där kommer den stänga den igen. Jag ska visa här. Kortis på väskan. Funkar inte så bra på det hållet. Så vill du inte ha det. Ska vi se om vi kan fixa det. Vi till att få ett grepp om den. Både under till och över till. Trycker vi till. Ska vi se, gjorde det susen. Jaha. Titta, det gjorde det. Sprid där hörni, det är skitenkelt. Istället för att slänga allting, laga det istället. Och massa annat fix och tricks kan ni också hänga med på. Bara följ kanalen så kommer det komma mer grejer framöver. Ha en bra dag. Hej då.